Änkorna flyter runt i samma gamla mönster. Så kliv ut i nuet nu genom att öppna fönster. Det finns massa tid som bara rinner till i världen. Som utsätter sig för stress för att det är i ären. Det finns massa folk som inte bryter barriären. Som utsätter sig för stress för att det är i ären. Det finns massa folk.